Pontus Sjögren, din fjärde nolla för säsongen när du kommer tillbaka här starkt efter insatsen här mot Djurgården senast. Vad tycker du att ni är bra idag? Nej, jag tycker vi har tålamod idag och vi, som sagt, det är tålamod som gör. Vi gör en bra första period, vi kommer upp bra och sen får vi tre snabba mål där i andra. Men det är tack vare vårt tålamod och vi håller oss till spelplanen i 60 minuter, så jag tycker vi vinner väl förtjänt. Vad tycker du om din egen insats? Jag tycker personligen att du gör en grym insats, säsongens bästa. Nej, men det är alltid skönt att vinna. Det handlar om att vinna hockeymatcher och sen är det alltid en bonus för att hålla nolla. Men det kändes bra idag. Jag får mycket hjälp utifrån också, så att det är bra försvarsspel. Men i andra perioden så räddar du väl ändå laget, om du nu inte ska vara så ödmjuk? Nej, men det är väl någon räddning där när det står 1-0. Sen är jag tur också lite när de skjuter ribban där på ett friläge, men det känns som jag kommer upp med några bra räddningar i rätt läge av matchen och sen gör vi tre viktiga mål där inom en kort period och jag tycker att vi stänger matchen lite. Hur välbehövligt var det här för dig personligen att få den här riktigt bra matchen? Nej, men det handlar om att vinna matcher. Jag vet var jag står hela tiden och man blandar alltid insatser och som sagt, jag tror jag har 9 vinster på 13 starter, så att jag vet vad jag har gjort bra också under säsongen och vi vinner och förlorar tillsammans, så att jag känner inget sånt för egen del, utan jag gör allt jag kan för att utvecklas och bli en bättre målvakt varje dag och gör allt jag kan för att hjälpa laget att vinna matcher, så att så det är alltid skönt att vinna, men det är som sagt, vi har 5 raka förluster i bagaget trots att vi har spelat rätt bra tycker jag, men det handlar om att vinna matcher och idag vinner vi och det är riktigt skönt efter träningsvecka. Ja, har ni något speciellt ni har gjort här under träningsveckan nu? Nej, men jag tycker vi har byggt vidare på det vi har gjort bra under hela säsongen också. Jag tycker inte det speglar riktigt, vårt spel speglar inte riktigt prestationen under de 5 matcherna vi har förlorat. Vi har förlorat, det kan ingen ta ifrån oss, men jag tycker vi har spelat rätt bra ändå, så att det liksom har inte varit att vi har varit riktigt kassa och förlorat 5 matcher. Vi har varit med i alla matcher och fört många matcher också, så det är lite små detaljer, lite motstudsar och Sen handlar det om att vinna matcher och vi har 5 förluster i bagaget, men nu ska vi bygga vidare på det här. Ja, det måste ju kännas enormt bra att få en 5-0 seger mot serieledarna när de kommer hit så här direkt i omstarten. Ja, absolut. Det är klart det blir lite extra boost i det, men det är en tight match och det är små marginaler. Jag tycker det var rätt tight när vi mötte dem där nere också, så att resultatet kanske inte speglar matchbilden alltid, men det handlar om att vinna matcher och idag vinner vi väl förtjänt tycker jag. Var detta en början på en likadan november som förra året? Ah, det vet jag inte. Vi får hoppas på det i alla fall. Men vi gör allt för att bli bättre lag varje dag. Och vi har höga krav på oss där inne i omklädningsrummet. Nu ska vi träna bra imorgon och på onsdag. Sen laddar vi för torsdag. Så jag tror det handlar om att ta en dag i taget och inte nöja oss bara för att vi vann över Karlskrona här med 5-0. Utan vi blickar vidare. Vi får suga på den här karamellen ikväll och sen gör vi allt för att bli bättre. Och du bara sura klyschorna? Ja, men det är väl lite så. Men grattis till segern i alla fall. En fantastiskt bra insats måste jag säga. Ja, tack så mycket. Det var skönt.